Ja, visst, ja, visst. Gud är god, vet du, mellan oss. Ja. Nå, Tor, har du några stora projekt på gång, vet du? Stora antennarbete på fisket och stora bimar och inköp av stora slutsteg och såna här dramatiska grejer. Är det någonting som pågår i det svenska hemmet, kom? Ja, i viss mening har jag siktat mot höjderna. Och då undrar jag ju om rena ordning, vad menar den här mystiska skruvan i att säga på det? Och inte bara så där, lämnar det sådär. Jo, alltså det är så här att